Hej! Det är måndag. Det är en vlogg. Idag har jag en kul sak att berätta för er. Det är den 29 februari, dagen som bara finns vart 4:e år. Jag tycker detta är så otroligt fascinerande. Och ännu mer spännande ska det bli imorgon, den 1 mars, och se hur mina grannar reagerar som har bokat tvätttid till den 30 februari. Och jag har en annan kul sak att berätta också. Mitt face plus Nelly.com är lika med sant. Okej, vi tar det från början. Den här videon gör jag i samarbete med klädsajten Nelly.com. Så om ni klickar på länken i beskrivningen så kan ni se deras nya initiativ som heter #GirlsUnited, som jag är modell för. Om Clara Henry, 12 år, som hatade sin kropp kunde se mig stå här idag, så hade hon kräkts av total förvåning. Det är första gången i mitt liv som jag är modell. Och allting började väl med att jag är ungefär skitmycket feminist. Vi skulle kunna säga att det är lite av en passion. Att prata om ämnet, att diskutera det och se vad som händer. Eller typ som den gången jag inte kände för att raka armhålorna på ett tag. Och sen så råkade håret synas i en av mina videos. Och så råkade jag totalt omedvetet skapa den största shitstormen i mitt kommentarsfält sedan den gången jag påstod att One Direction var Bieber-fanboys. Och som skitmycket feminist kan jag därför ibland ha lite svårt att förstå folk som ställer sig emot feminismen. Jag vill liksom fråga er, för jag är genuint nyfiken, om ni faktiskt vet vad feminismen jobbar för. Här får ni 2 sekunder att mentalt besvara den frågan. Okej, intressant. Så om svaret var ja, om ni vet vad feminismen jobbar för och ändå säger att ni motsätter er den, kan ni på samma gång ärligt säga att ni tycker att den sociala, ekonomiska och politiska jämlikheten mellan könen är någonting dåligt? För nej, feminismen handlar, tro eller ej, inte om att utrota män från jordens yta, utan om, och håll i er nu, rättvisa. Tycker ni att det är fine att våldtäktsman efter våldtäktsman frias eftersom det var otydligt vad offrets nej egentligen betydde? Eller för att offret var brusat? Eller för den delen hade på sig en lite för urringad tröja. Och alla män är ju givetvis inte våldtäktsmän, men befintlig statistik säger att 95% av alla våldsbrott och 98% av alla våldtäkter begås av just män. Vem av er är game på att kvinnor rent teoretiskt jobbar gratis efter klockan 15.57 eftersom statistiken visar på könsrelaterade löneskillnader? Vilket egentligen är märkligt med tanke på att det är fler kvinnor som utbildar sig vidare än män. Och trots att lågavlönade yrkesgrupper är dominerade av kvinnor så tjänar kvinnor i genomsnitt mindre än män inom typ, ja, alla yrken. Och är det någon som tycker att det känns fräscht att våra historieböcker domineras av män för att kvinnliga makthavare genom historien helt enkelt prioriteras bort? Och när det kommer till kultur, då finns det ett test att göra för att se om kvinnor får ta någon plats. Om du till exempel tittar på film, då kan du göra någonting som kallas för Bechdel-testet, vilket innebär att 1. Filmen måste ha minst 2 kvinnliga rollfigurer. 2. Som pratar med varann. 3. Om någonting annat än män. Inte så svårt kan man tycka, men varje gång det här testet kommer på tal så kräks Hollywood lite i sin mun. Och just det, till alla er där ute som känner hur det fullkomligt vibrerar i era nedre regioner av källhänvisning, så har jag länkat till alla mina källor i beskrivningen. Det jag försöker komma fram till här är ju att man kanske är lite, men bakom flötet om man inte kan se att någonting är lite skevt. Och det är klart att jag är feminist, men i grund och botten är det faktiskt inte en titel som det handlar om. Det handlar om att denna snedfördelning faktiskt påverkar alla. Det heter ju feminism för att kampen från början har sitt ursprung i kvinnorättsfrågor. Och man jobbar fortfarande svinmycket med dessa och andra frågor. Men även med mäns rättigheter. Mäns. Att män ska kunna ta ut pappaledighet, psykisk ohälsa hos män som kanske inte tas på allvar, som vi lär oss från att vi är små att män inte ska visa känslor, och att män ska kunna göra precis vad fan de vill utan att de blir kallade för bögar, fjollor och övriga ord som används nedsättande mot män som inte uppfyller ett machoideal. För in my opinion så vore feminismen ganska meningslös om den uteslöt alla som inte är kvinnor. Allt handlar om att kunna se dessa skillnader, att kunna se att könen behandlas på olika orättvisa sätt och att säga nej, nu är det fan bra med det där! Och då kom Nelly och bara, hej, vi tänkte starta ett initiativ som heter Girls United för vi tror att det är asviktigt med feminism. Att tjejer vågar säga ifrån, lyfta varann och stå upp för sig själva. Och jag bara, ja,
jag håller med. För jag menar, inte nog med att vi själva ofta är våra allra värsta kritiker. Dessutom måste tyvärr tjejer väldigt ofta jobba extra hårt för att kunna bevisa sin kompetens. Och att då lyfta och backa andra tjejer för att de gör det de vill göra eller är den de vill vara, det är så mycket mer än bara någonting vi bör göra för att vara schyssta som kompisar. Och nu kanske ni tänker, wow Klara, det där är så jävla bra. Jag är så inspirerad. Hur ska jag börja? Och då kan jag tipsa er om att helt enkelt börja på Instagram. Lägg upp en bild och hylla skiten ur dig själv, en kompis, en förälder eller någon annan förebild. Spread some pep and love. Och så får ni för allt i hela världen inte glömma bort att hashtagga bilden med Girls United. För då kan jag gå in och se era bilder, men då kan även ni vara med och tävla om att bli nästa face för initiativet. Det är sant. Ni kan vinna. Och då kan ni också få ta såna här purdy bilder. Visst är det fint? Jag vet. Och vem vill inte vinna det? Exakt. Kanske några av er som inte gillar att modella. Men resten av er, kom igen. Vad gör ni ens här? Iväg och Instagramma med er. Och nu förstår jag att ni har en massa frågor. Klara, hur var du för rosa hår? Varför är det så viktigt att vara United? Och vad menar du med att det finns folk som inte är feminister? Våndas icke om ni har min app, vilket jag tycker att ni definitivt borde ha vid det här laget. Så kör vi en livestream ikväll klockan 19 om ämnet. Vi kör en Q&A helt enkelt, så kan ni ställa alla frågor som har dykt upp under dessa vloggminuter, vilket jag förstår är en del. Ladda ner Klara Henry-appen på App Store och Google Play och så ses vi klockan 19. Do not miss, okej? Det var allting jag ville prata om idag. Nu ska jag vänta in kränkta kommentarer från folk som inte gillar den här kvinnorhöjrösten. Men ni får ta det vackert och så ses vi i streamen ikväll, men även precis som vanligt nästa vecka. Hej då!